Ja, det var inga vidare. Nej, det räcker, herregud. Ta det vackert här. En knapp räcker. Fan, det ser ut som en riktig Stureplanstekare. Det är det han är. Riktigt så Sture Håv. Du och Zoran vid Sture Håv. Säger du? Herregud, jag måste ta det till Kista. Fika med araberna, kompis.